Här vilar Marianne Gyllenstierna och hennes make Bertil Weitz. Makarna Gyllenstierna Weitz sista vilja var att bilda en stiftelse som delar ut medel till utbildning för ungdomar, understöd till behövande och stöd till projekt som riktar sig till dessa grupper. De som söker pengar ur stiftelsen ska vara folkbokförda eller ha varit folkbokförda eller ha gått i skola i området som omfattas av Övets gamla församling. Marians farfar och farmor, Erik och Alexandra Gyllenstierna, var släkt med familjen Rammel på Övets kloster. De tillbringade många härliga somrar på slottet, där de huserade voljären in i slottsparken. Marianne var enda barnet till ryttmästare Stig och Maud Gyllenstierna. Uppväxten i Malmö var högborgerlig. Hon utvecklades till en hemlighetsfull skönhet. Åren 1945-1949 medverkade Marianne i mindre roller i ett antal svenska filmer. Hon arbetade också som mannekäng och visade bland annat upp pälsar. I pjäsen Tokiga grevinnan, som spelades på Kungliga Dramatiska teatern 1950, hade Marianne en biroll som blondinen. Marianne tillbringade ofta somrarna i Falsterbo. Bertil Weitz växte upp i Malmö med sina föräldrar Maja och Viktor och sin stora syster Maj. Han tog studenten 1941 och sedan studerade han på Handelshögskolan i Stockholm. Bertil var charmig och levnadsglad. Han älskade fina bilar. Han blev med tiden en drivande och duktig affärsman. Han hade en kravattfabrik i Stockholm och agenturer för exklusiva engelska klädmärken. Bertils familj tillbringade också somrarna i Falsterbo. Där träffade Bertil den vackra Marianne, friarinna, mannekäng och filmstjärna. De gifte sig 1951. Deras äktenskap blev mycket lyckligt. De levde för varandra. Pudeln Tusse var en trogen följeslagare under många år. De hade inga barn. När Bertils hälsa började vackla i slutet på 70-talet minskade han efterhand på sin affärsverksamhet och de flyttade från Stockholm till Helsingborg. Paret besökte ofta Öved och Mariannes familjegrav. Bertil och Marianne bestämde sig för att skapa en stiftelse efter båda död. Marianne levde ett stillsamt liv i Helsingborg efter att Bertil gått bort 1997. När Marianne avlider 2012 trädde stiftelsen i kraft. Deras minne lever kvar genom Gyllenstierna Weitz stiftelse och deras gemensamma sista vilja att dela med sig betyder mycket för bygden.